Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen. Och det här är Bridge Builder, Bridge Constructor, Portal. Vi ska klicka och starta, här är en massa syra och grejer. Please note that this test chamber's exit is very near the top. The vehicle drivers will need speed and cross. We believe in you, applicant 9723. If you are not applicant 9723, please submit a sporadic encouragement request form 274 days prior to testing. Tänker något sånt här nu. Men hallå. Varför då? Jo, jag vill att den ska hoppa över här. Så. Och så. Säkrat upp där. Men hallå. Så. Tack. Sen ska vi göra en sån. Det är en sån. Så, det borde vara hyfsat stabilt. Och sen kommer han flyga upp här. Och så gör vi egentligen bara så här. Sluta. Så, någonting. Säkrar vi bara upp lite så. Nu kör vi, drive, rock and roll. Här kommer de. Och hopp. Tack. Så ner där. Smask och upp där. Det går ju enligt mina beräkningar, eller? Oh, ho, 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 ho. Det där är på håret. Hur många bilar är det nu då? Det var bara en. Fem. Okej. Okay. Nu blir det då konvoj. Nu tror jag att det kommer gå till helvete. Vi får se. För det där, smask, så blir det väldigt mycket tension. På ett ställe. Det här kan bli kaos. Vi får se. Där dör den. Det är bara lite syra. Det är... Två tappade vi. Jag tänker så här. Ett, säkra upp den där. Så. Här var det inte så mycket problem. Men det jag tänker är också att vi har så här. Så. Kom oj. Får vi se om det går bättre. Och hej. Och hå. Det är att de åker in i varandra, men jag tror det här blir bättre. Eller? Det här blir mycket bättre. Det blev ju skitsnyggt. Alla överlevde till och med. Vilken bonus. Vilken bonus! Vad roligt! Thank you! Excellent, tack så mycket. Bridge Constructor Portal. Okej. Okay. Super Colliding Super Button. Okej. Okay. This chamber will include untested testing apparatus. Okay. Previous tests have shown that applicants who are more anxious about the increased complexity will take com- We can see from your biofeedback monitor that the red, heavy-duty super colliding super button must be permanently- There is also a vital apparatus vent. Okay. When if you've been paying attention, the solution should be obvious. As the case may be, good luck. Ja, vi kan ju börja så här. Mask. Så. Då hänger du där. Sen kör ni. Brutsch. Och. Det här känns ju obvious. På något sätt. Kan det vara så? Aha! Karma. Att den öppnar ju där.
jag tänker så här nu. Att den här måste åka så här. Så. Och sen ska vi få du lite stopp. Nej. Där. Hepp. Ja, stabilitet. Varsågod. Men alltså, hur kan jag missa de där småtrycken? Alltså, det är helt fantastiskt. Så. Sen gör vi ett hål där. Och en väg så här. Det är ju klockrent. Kan inte gå mer än fel. Oj. Så. Jag sa. Så. Nej men hallå, alltså jag är så dålig. Nej, vad du är dålig. Sådär, så. Och du behöver inte vara väg då. Jag tror det blir billigare då. I don't know. Ah, ja. Vi kan sätta en vajer här också. Vajer, bam. Test, drive, go. Kolla där, vad fin rampen blev. Då träffar det där och då öppnas det där. Kolla vad fint. Är jag bra eller är jag... Där flög ni av, ja. Men det gick bra. Då ska vi se, konvoj. Alla på en gång nu. Fem stycken. Oj, oj, där är en fire som gick av. Men det är lugnt. Det går jättefint. Oj, där landar de nästan på varandra. Ja, ja, truckarna kom dit truckarna ska. Det är bra. Det går framåt. Next level! Jaha. Click to start. Då tänker jag igenom så här. Att vi gör en väg så här. Så. Du ska hit. Hit. Vi har ett litet nät så att säga. Oj. Så. Så. Sen kommer du få åka upp så här. Så. Jag sätter lite wires. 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 Det där blir jättebra tror jag. Drive. Det är lite ostabilt kan man tycka. Du ser, det klarar sig. Och så glömde jag att göra en ramp där för den där, ja. Ja men hallå, bild. Du måste ju då få en liten tratt så här. Det behöver vi inte slösa jättemycket på, utan vi gör bara så här. Bam. Bam. Och den här kommer ju rasa om... Så, det där blir jättebra. Drive! Okej, okay. En vajer kanske inte var ultimat där. Jag vet inte. För den där kommer ju gå sönder sen när det är flera bilar. Det är jättetydligt. Så. Och då... Hopp. Fel. Jag måste stabilisera upp dig. Svänger du mindre då? Vi ska se. Drive! Det blev lika. Kolla nu. Bam. Okej. Bort med dig. Jag vill så här. Så den är inte lika fladdrig, tänker jag. Ja, det blev den ändå. Då. Nej, alltså den är ju... Vi får se. Så rullar du. Rulla in. Där ja, tack så mycket. Och så kommer du in där. Det är ju katastrofalt bra. Bra. Konvoj. Nu kommer det här rasa, tror jag.
Men det räcker egentligen att en går över. Titta vad fint. Det var inget som rasade. Det är lite människor som rasar i syra, men det är sånt som händer. Eller utanför banan ramlar de. Thank you, next level. Vad händer nu? Hej, hej. En... vajer. En sladd. En dator. Okej. Jag får tårta, vad snäll. Kommer det till first testing stage, bla bla, continue testing. Ja, vad snällt. Fel kutt och continue testing, bla bla bla. Okej. Ja, jag klarade något i alla fall. Det var ju bra av mig. Nu ska vi se, där har vi laser. Det känns ju... jag har tyst på det. You've met vehicles seen by the turrets targeting laser are marked for disqualification. The blue lines in this chamber are aperture science material emancipation grills. Okay. Jag tänker ju då så här. Vi börjar med den där. Så, jag har en liten väg där. Sen kommer du få åka här. Och ner här. Det är ju katastrofalt bra. Så. Oj, fel. Och sen gör vi bara en sån här stabilisator, tjosan, sådär. Det är inte så svårt. Drive, kolla nu. Ska vi putta den där stackars turreten. Bam, ner där. Genom portalen. Där. Perfekt. Och så... ska vi se, vad hände där egentligen? Pang. Pang. Hur kommer du ut? Du kommer ut ganska så där. Okej. Okay. Men det kan jag fixa så då. Så. Vilken ingenjör jag är alltså. Oj, det ser inte så bra ut. Den kan gå sönder lite. Vi får se. Hitta. Och så gick du sönder där. Det var inte meningen. Kan vi göra så här då? Säkrar vi upp lite här bara. Oj, fel. Som en boss. Kolla nu. Det här är ju underbar konstruktion. Pang. Och så kom du dit. Och sen ska du bara lite... så ja. Och så åker du ner. Fan då. Hårtratt. Nej, inte dubbelklicka där. Idiot. Nu är det perfekt. Drive. Ett litet hopp. Där. Schmack. Och så perfekt. Bam. Och så åker du bara upp där. Ja, skydda dig nu. Du har inte hela dagen på dig. Mindre skönner du. Bra där. Tack så mycket. Och så kom vi på det. Tre bilar. Kan bli kaos. Oj, vad gjorde den sista där nu då? Oj, oj. Och så den sista kommer först. Och så... ja. Men varför trallade du så där? Väldigt udda. Vad
Varför blir det så där? Vi gör den här lite mjukare då. Kom oj. Nu är den lite softare liksom, så jag tänker så. Jag vet inte om det är rätt. Men nu kommer ju in. Titta, den lilla förändringen. Den hjälpte ganska mycket. Så. Bron hade gjort sitt då. Kalas, bra! Ja, kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna jättegärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!